jag vill inte vara kvar bara. Jag passar inte in och jag vill inte vara kvar. Det är precis som folk drömmer om att bli artist eller att leva och ha familj, så drömmer jag om att ta steget och ta mitt liv. Att göra så mot mig själv och verkligen göra det jag velat i alla år. Mitt nyårslöfte varje år och även detta året är ju att jag ska ta livet av mig. Detta året måste jag våga ta livet av mig. Kommer. Har du med dig blocket nu då, så vi kan skriva upp? Helt jävla beroende. Men ja, vad gör vi här egentligen? Vi gör verkligen ingenting. Men vad kan man göra? Det är därför jag flyttar hit, för jag gör ingenting. Nej, du kan inte stänga ut! Nej, stackars katt, trodde att det var öppet där! Det luktar verkligen bränt. Ja. Kan vara för att vi eldar. Kan vara. Ja, nej, men jag har ju... Varför jag är svårt att filma är också för att jag är van vid att tänka på vad jag säger. För jag fick inte säga ett enda ord när jag var mitt ex. Nej. Så då blir det att jag måste ta om det. Det är typ nu jag kan filma igen efter honom. För att i början gick det inte. Det är därför jag inte klarar av att redigera det. För att det är... Alltså man såg hur dåligt jag mådde. Och det var liksom jag tog om grejer. Och man bara, det här är liksom inte jag. Jag ser ingen ljus framtid. Absolut. Senaste året har jag liksom... Nu när jag har hus och pojkvän har jag sagt att okej, men jag kommer inte ta livet av mig. Jag vill ju absolut... Jag blev gammal med min pojkvän, men... Eller det vill jag inte, jag kan inte säga det. Eller, jag vill ju... Men jag vill ju inte det, alltså... Jag vill ju det för att det hade varit en fin tanke. Det är samma när jag har varit i psykisk misshandelförhållande. Men en fin tanke att jag skulle ha ett förhållande, och det är en fin tanke att tänka på att jag var kär, men... Alltså... Jag vill ju verkligen... Jag vill inte leva. Jag tycker den här världen är hemsk. Och jag ser faktiskt inte att det någonsin kommer att bli bra. Och då har jag ändå levt med det här länge. Jag ser ingen framtid. Samtidigt som du säger någonting, och då blir det bara... Ja, verkligen. Jag måste ju också tänka på vad jag... Eller tänka och tänka. Men jag är van vid att tänka på vad jag säger. Mm. Så man får typ liksom dämpa sig lite. Det är ju synd, för att det är ju kul att filma. Mm. Alltså så, men det är liksom början och allt det där. Alltså det går typ inte när man är så här sjuk. Eller jag känner mig så jävla förstörd som människa. Så egentligen, ibland så är det jobbet inte bra för mig. Men samtidigt på ett sätt så är det bra för mig, för att... Jag har inte fått någon annan bekräftelse av någon under hela mitt liv. Alltså det som mina följare ger mig. Mm. Det är en annan typ av bekräftelse som jag verkligen behöver. Därför ser jag dem som vänner. Men ibland så känner jag liksom så här, fan, jag vet inte om jag hade mått bättre utan. Men förlåt. Jag sitter här och gråter. Jag pratar faktiskt om mina känslor. Jag säger det, ingen bryr sig om mina känslor. Nej, förlåt. Alltså det är min jävla du håller gärna. Jag föddes 1999 i en liten by som heter Kävlinge. Och det ligger i Skåne, ungefär mellan Lund och Landskrona. Jag växte upp med min mamma och pappa. De var tillsammans några år. Eller... Gud, man hör att jag var ångest här. Jag växte upp med min mamma och pappa och mina tre bröder.
Jag minns inte hur gammal jag var när mina föräldrar skildes åt. Men det var ingenting som traumatiserade mig på något sätt. Jag tyckte om att bo varannan vecka hos dem. Jag var en ganska blyg tjej. De mesta minnen jag har från min barndom, det är liksom sociala tillfällen där jag har känt någon ångest till exempel. Ja, men jag kan minnas när jag gick förskolan och att det var jätteobehagligt att stå och ta mat och att gå igenom matsalen. Men annars så hade jag ganska bra första 9 år av mitt liv. Jag var lite av pappas tjej och ja, jag var pappas lillprinsessa helt enkelt. Och fredag den 13 februari, jag kan inte hålla på så här. Vad det här är svårt. Jag brukar inte prata om det här. Det jag kommer ihåg från dagen jag fick veta att min pappa gick bort, det är att jag satt och spelade Guitar Hero med min storebror. Jag hade en vanlig jättebra dag och mamma kommer in och vill prata med oss. Direkt trodde jag liksom att det var vår kanin som hade dött eller någon av våra katter. Så hon liksom, nej det är inte det, det är inte det. Och då trodde jag som 9-åring då att det var det hemskaste som kunde hända, för det fanns inte i min värld att min pappa skulle lämna mig liksom, eller gå bort. Jag minns inte riktigt hur det kändes, jag minns bara att vi bröt ihop liksom båda två och bara bölade och allting, och sen så, alltså jag var ju så liten liksom. Jag grät jättemycket och så minns jag liksom inte så mycket mer. Jag minns att jag fick ju se han i kistan på, ja men i kapellet innan man ska ha begravningen och sånt. Jag vet att jag som liten ritade väldigt mycket och då ritade jag min pappa liggandes i kistan. Jag ritade ofta han som en ängel. Jag ritade han alltid med samma tröja som han hade på sig när han låg där i kistan. Och jag minns att när jag var där och kollade på kistan så sa jag liksom till mamma, men ska vi inte fota? Och då verkade jag helt dum i huvudet. Men då menade ju inte jag så, utan det mest för man ville ha ett minne av honom liksom. För det var det sista jag såg. Min pappa bestämde sig för att inte leva med. Han hängde sig själv hemma i lägenheten. Men jag minns att det var fruktansvärt. Jag gick in där och man såg att han hade blivit helt smal om näsan och att kroppen liksom hade, ja. Och man såg lite så här märken från repet då. Och jag hade väldigt mycket fobi för rep under den perioden jag gick i mellanstadiet. Minns att vi skulle göra någon övning med rep och sånt i skolan och jag bara gick ifrån liksom, jag kunde inte göra det. Jag umgås med träd och mina katter och ja, det är djuren, rådjur. Ja. Det är jag, rådjuren. Det var ju inte det som var bestämt egentligen. Utan jag letade hus i Kävlinge. I Skåne alltså. Ja. Jag gick på några husvisningar där. Ändå skumt, för att jag var helt säker på att jag skulle flytta till Skåne. Det var därför, eller det var inte därför jag sålde lägenheten, men jag bara, jag måste bli närmare min familj. Och så gick jag på massa husvis när jag budade till och med. Sen bara frågade du varför jag inte flyttade hit liksom. Ja. Men det var för min första tanke var att jag bara skulle göra vad jag själv ville liksom. Nej, men jag växte upp i Kävlinge i den här lilla jävla pissbyn. Där alla hatar mig och ingen ville vara min vän. Och alla känner alla. Eller alla vet vem alla är. Jag känner inte alla, men alla andra känner varandra. Så det är kul för dem. Så nej, jag har ju ingen. Jag hade ingen vän i Skåne. Så under 7:an så dygnade jag. Jag var uppe hela nätterna.
Gick upp och sminkade mig. Gick och lämnade min lillebror på dagis. Gick förbi skolan och hem igen. För att mamma skulle tro att jag gick till skolan. Och tills hon åkte till jobb. Jag kom väldigt bra undan. För jag hade mina anledningar till varför de har skrivit frånvaro. Och till slut slutade de skriva frånvaro. Och när jag väl kom till skolan så... De ropar inte upp mitt namn när de kollar var alla är. Och det liksom... Det var ingen som ville vara i grupp med mig. Och alltså... Jag kunde inte sitta heller framme i klassrummet. För då känns det jobbigt att någon var bakom. Och satt jag bak så såg jag hur folk kollade på mig och höll på. Inget illa mot min familj någonting här. För att alla mår dåligt. Men... Alltså de hälsade inte på mig. Och... Jag tror inte de hade varit där ändå, utan jag hade nog... Jag hade känt mig så ensam så jag hade nog åkt hem till dem ändå. Och varit där och så tänkte jag sen bara, men jag har ju ett hus i Kävling om jag vill vara där. Och det är mammas hus. Och jag, varje gång jag liksom bott i Skåne så kör jag ju upp flera gånger i månaden upp hit. Sex timmar, och det var väldigt oekonomiskt. Jag ångrar inte mig, men jag flyttade ju... Jag ville bara vara väldigt noga att jag inte flyttar hit för någon annans skull. Jag är väldigt säker på vår relation att vi inte kommer att bli ovänner och sådär. Sen så bor jag närmare min pojkvän nu, men det var jag absolut inte för att jag träffar han som jag ville bo här. Jag menar, eftersom att jag har det här att jag gärna vill förstöra eller fly från alla mina relationer liksom. Mm. Så finns det någon risk att jag inte gör något taskigt mot dig eller Sebbe, men att vår relation fuckas på grund av att jag är som jag är. Alltså i början kändes det lite jobbigt, så jag hade dåligt samvete och så, för jag lämnade familjen också för att jag vet hur de mår. Och jag har känt väldigt mycket ansvar över familjen och att jag måste ta hand om allting liksom. Så att det var lite jobbigt i början, men jag trivs jättebra, jag gillar att vara out of nowhere. Och även nu när jag bott här så jag kunde lika gärna flytta till en jävla ö mitt i Norrland för att Jag kan bara vara här. Det är ju det. Jag har inte känt att jag måste möblera för att jag kan bara vara här. Jag är så glad att jag bara har ett ställe att fly till. Var jag än är i Skåne så... Jag är mer paranoid. Mm. Alltså så. Så att oavsett om jag hade haft vänner så hade jag inte velat gå ut och göra saker. Så att jag är ju inte nära gravstenarna om jag skulle må dåligt eller så. Det är lite drygt att jag inte bara kan gå dit liksom. När jag känner för det. Nej, så det var ju väldigt dåliga minnen där, men också andra grejer som har hänt där liksom. Dels har jag haft psykopatpojkvänner där, men alltså det som är hemskast är väl när Hugo fick en psykos liksom och alltså höll vapnet mot hans panna. Och skulle skjuta sig framför mig. Han mådde helt enkelt inte bra. Jag är bara glad, jag var bara glad att han levde. Men det var en dag som han stormade in i mitt rum och jag vaknade och han stod där med... Han stod där med en pistol mot hans panna och sa att han kommer skjuta sig själv. Fast han får psykos, han vet inte vad som hände. Han sa massa andra grejer. Han trodde liksom det var krig och han trodde att resten av vår familj var död. Och den upplevelsen har ärrat mig jättemycket. För jag trodde verkligen att jag skulle skjuta sig där. Jag visste inte hur jag skulle ta han ifrån situationen. Eftersom att vad man än säger kan ju tre gånger i ett sånt tillfälle. Jag tror att min storebror försökte ta pappas roll efter att han gick bort. Han var i alla fall väldigt, väldigt överbeskyddande och jag såg han verkligen som en förebild. Jag minns att jag började klä mig som min bror. Folk har tyckt det var lite konstigt, men jag såg verkligen upp till honom. Jag ville vara som honom, jag tyckte han var cool. Vill ha hans coola kläder och sno hans stil, eller vad man ska säga. Vi har aldrig växt upp med bra med pengar, liksom inte fattigdom så, men vi hade inte så bra med pengar och kunde liksom inte köpa ny vinterjacka och kunde inte köpa Marabou liksom, för att
det var för dyr choklad. Jag hade ingenting. Och min personlighet hade jag fått skit för. Jag var för hypad och jag var liksom... Det var inte annan som såg det eftersom att jag bara är sån när jag är bekväm med människor. Men jag var liksom för mycket. Jag vet inte om det var för jag hade lite min egen stil också med kläder. Inte jätteutstickande, men lite annorlunda än vad de andra tjejerna hade liksom. Jag har inte liksom... Det var bara väldigt jobbigt just i byn där jag bodde. Och det var därför jag till slut inte vågade gå ut alls. För det var väldigt jobbigt. Och jag minns en gång när jag hade en dansshow. För jag gick på dans innan. Tills jag slutade på grund av socialfobi och att jag inte kunde se mig själv i spegeln. Jag minns när jag hade en show. Och det var på något uppträdande då i Kävlinge. Där hela byn stod och kollade på. Bara min tröja. Jag åker ner och man ser mig i BH. Det var skitjobbigt för mig. Och efter det så var det väldigt många som skrev skit på Ask. Inte bara gällande det. Det var skit om min pappa och sådär. Att det var mitt fel för att jag var en jävla hora. Och han bara inte med mig. Det var därför han tog livet av sig och sådär. Det är liksom allt känns jobbigt. Jag går runt med ett tryck på bröstet hela tiden. Eller nu mycket mindre nu när jag bor här och är själv. Men annars överlag så fort jag går utanför dörren eller annat. Det är alltid någonting. Det är alltid någon stress. Och jag tänker hela tiden på hur folk uppfattar mig. Jag tänker hela tiden på vad jag ska svara så att ibland lyssnar jag inte på andra. För att jag måste tänka på vad jag ska svara så att det inte blir fel så jag inte verkar weird. Och det är väldigt... Det är faktiskt helt utmattande att leva när du... Ja, men som det här med min bror. Jag har ju inte kommit över det. Eller ens sörjt det. Det gör att jag nu, kanske 2 gånger i månaden, får en uppenbarelse. Och då är det som att jag får dödssamtalet igen. Och då blir det samma känsla. Under det året och året innan och året efter så var jag väldigt, väldigt orolig för min storebror. Han mådde fruktansvärt dåligt och han var ju nästan 13 när min pappa gick bort. Så det tog på honom och han hamnade i fel banor. Missbrukade olika saker och jag var väldigt rädd att han skulle ta livet av sig och han hade också försökt ta livet av sig. Så jag var rädd för det hela tiden. Vi hade inte så bra kontakt då för att han var så överbeskyddande mot mig och jag trodde liksom att han ville förstöra för mig när det inte riktigt var så det var. Han har ju varit där med varenda kille och hotat dem och allting. För att han ville inte någon skulle förstöra för mig eller få mig att må dåligt. Han gjorde allt för sin familj helt enkelt. Där fick vi i alla fall en början till en kontakt och umgicks lite, pratade lite. Mer än vad jag hade gjort liksom de senaste åren. I augusti. Den 10:e. Jag kan inte prata om det här. Den 10:e augusti. Fick jag det värsta samtalet någonsin. Det var mammas dåvarande sambo som hade smsat mig och sagt att jag skulle ringa för att jag hade missat samtal, för att det var viktigt. Och jag ringer upp
Och jag frågar mig, vad är det liksom? Och berättar att Hugo är död. Min bror finns inte mer. Det, liksom, det var bara typ 2 månader sen som jag låg här hemma och hade ångest och grejer. Jag, som sagt, säger ingenting till någon längre, för att jag vill helt ärligt talat att alla ska tro att jag mår bra, så att ingen tror att jag tar livet av mig sen, liksom, när jag väl dör. Det som händer är att jag bara inser att min bror är död. Han finns inte mer. För jag kan ju typ inte ens se på bilder på honom eller någonting för att förstå att han inte finns mer. Alltså, det liksom, Sebbe ringde mig under tiden, för att han, ja men av en slump ringde han mig. Och så var jag jätteledsen och han bara, men gud, vad har hänt? Så jag bara, fattar du ingenting? Är du helt jävla trög? Min bror har dött liksom. Så här, vadå, vad fan har hänt? Min bror har dött. Då liksom tror han ju nästan att det handlar om någon av mina andra bröder. Men för mig så är det så verkligt där att, shit, min bror är död liksom. Så blev jag så här, vad fan, tror du jag kan vara glad? Eller alltså, han är död. Han finns inte mer. Han kommer aldrig komma tillbaka. Liksom, min lillebror ska inte gå och bära på en kista där hans storebror ligger död. Han ska liksom inte vara 14 eller 15 eller vad han var och bära ut en kista med hans storebror i. Det är bara... Jag bara får så hela tiden och i och med att jag stängt av det så mycket så drömmer jag inte ens om han. Jag liksom, och det får mig också säga, jag drömmer inte ens om han, jag drömmer om allt annat omöjligt. Eller alltså allt annat tråkigt skit liksom som inte är värt någonting, men jag drömmer inte om honom liksom. Och det tror jag är för att jag har stängt av så pass mycket att det inte ska komma in i mina drömmar. För att jag är nästan så här, när jag pratar om min bror, även när jag pratar nu, så är det som att, så det här är inte verkligt liksom. Det är som att jag sitter och säger nu att han är död, men att typ han kommer tillbaka snart. Alltså så här, det är som att jag pratar om det, men typ som att det inte är något problem, för att han kommer ju komma tillbaka snart liksom. Så att, men därför jag också kan verka lite, men lite obrydd. Ja. Det känns lite dumt också så här, eftersom att jag ibland kommer att tro att jag är helt jävla dum i huvudet, men det känns ju lite dumt att sitta och sörja att han är död och berätta det för folk när han kanske kommer tillbaka. Jag vet verkligen att jag låter helt jävla störd nu, men ibland om du har tänkt en tanke för länge och verkligen hoppas på det, då tror man nästan det ska hända. Jag vet att han inte har fejkat sin död. Jag har ju sett han liksom. 2 gånger har jag sett han ligga där liksom. Dagen efter så fick vi då se hans kropp.
på sjukhuset. Och jag minns att han såg för levande ut. Det ser ut som att han hade ögat öppet lite. Det ser ut som att han låg. Jag blev liksom nästan arg på de här sjuksköterskorna som bara liksom stod där och liksom bara, det här är din bror, han är död liksom. Det var inte så de sa, men jag blev sur för jag bara, men fattar ni inte att han lever? Ni ser ju, han ligger ju där och ler. Han har ju lite öppet öga, han lever. Jag har gjort ett misstag liksom. Jag vägrar acceptera det. Och det var så hemskt då. Vakna upp dagen efter. Man fick detta samtal och sen trodde man att allt var en mardröm. Om han hade sett mig nu och jag hade pratat med honom nu, så tror jag att han skulle vara väldigt stolt över mig. För vi fick en väldigt bra relation på slutet och började umgås mer eftersom att han dämpade att vara överbeskyddande. Men jag tror att han hade inte blivit arg men ledsen över att jag stannat kvar med så äckliga människor liksom. Och det hade aldrig hänt om han var vid liv. Men den senaste då så var det ju verkligen så här, jag trodde ju verkligen att han kom in i mitt liv för att rädda mig. Och han hade ju verkligen googlat upp mig och tagit reda på allt om mig för att manipulera mig in. Så jag trodde ju verkligen att han var gjord för mig. För att han älskar allt som jag gjorde liksom. Och sen bara, jag har inte sett något du har gjort, det hade han visst. Han vände ju alla emot mig och han stod och kränkte hela min jävla YouTube-kanal. Jag fick sitta där i 3 timmar och lyssna på hemska grejer som jag gjorde när jag var 15. Och då snackade vi om att det stod fuck, marry, kill i en thumbnail. Som jag hade gjort liksom för 6 år sedan. Man bara, wow. Mm. Det var där med Eminem. Jag hade lagt upp någon bild när jag sa grattis till Eminem. När jag hade lagt upp 2014. Och så vaknar man som vanligt med ett sms, en bibel. Alltså, hur kan det här vara kvar? Alltså, hur kan du ha detta? Alltså, du vet. Hur kan du ha detta när du har en pojkvän? Ja. Alltså. Men det är precis som man ville. Jag skulle göra ett samarbete med Marabou. Om jag inte gjorde det så var jag tvungen att betala 50 000. Och han sa att om du älskar mig så får du bevisa det. Du ska inte ta ingen japp Marabou ska någonsin komma emellan. Ja men alltså det var, nej men det, man kan tro jag skämtar, men han sa verkligen så. Ingen Marabou ska någonsin komma. Och det här var för att han såg din Marabou-handduk hängandes. Ja, det är också. Då var han triggad över det. Mm. Men det är så mycket som han... Jag fick ju som sagt inte lyssna på Eminem, ingenting. Jag fick inte gå till Ica med min bror. Jag fick inte fråga om jag var tvungen att uppdatera var 3 minuter vad jag gjorde. Mm. Jag ljög att jag skulle gå och lägga mig tidigt för att jag skulle kunna få vara utan min mobil. Mm. Jag kunde inte umgås med dig eller min familj och prata med och fokusera. För jag var tvungen att bara vänta, jag måste bara skriva, jag måste bara uppdatera. Mm. Och om jag glömde en av de här 3 emojisarna som han hade bestämt att vi ska skicka, puss med hjärta och blu, blu, då blev det ju kaos. Och liksom, han sa också mycket så här, eftersom att han kränkte hela min YouTube-kanal. Så sa han så här, alltså förlåt, men om din pappa hade sett det här, tror du på riktigt att han hade varit stolt över dig? Och då började jag verkligen säga, fan, jag kanske gjort något riktigt äckligt. Och därefter, där började jag hata mig själv. Och jag har aldrig skämt så mycket. Och jag har ju till och med varit tvungen att ta bort vissa videos för han stod där och bara... Och sen så började han liksom vända mig och min mamma emot varann. Som att hon var så dålig mamma. Och det är inte mitt fel att jag blivit så hjärndöd som jag är. Och att det är något fel här för att jag har ADHD. Och till och med inte det är en diagnos från honom utan man var dum i huvudet. Det var liksom hjärndöd. Så jag började hata min diagnos också. Bara, fuck, jag är verkligen en psykopat liksom. Och han sa ju att jag slog honom för att jag stängde dörren när han var en idiot. Stängde jag dörren och så försökte han hålla emot. Men så sa han att jag misshandlade honom. Jag bara, okej. Okay. så det liksom... Men där var jag fast i 1 år ungefär. Och lite mer. Och då hade jag precis köpt min lägenhet då för honom i den staden. Och jag bara kände honom.
Och ja, men jag skulle börja jobba och jag var jättetaggad. Jag hade väntat hela tiden när jag bott i Kävlingarummet. Jag hade väntat att jag skulle få en lägenhet att kunna börja med YouTube riktigt. Mm. Nej, men så det gick jättebra för mig. Mina visningar började gå uppåt och allting. Mm. Men sen kom ju det här. Varför la du upp en story med det? Varför frågade du inte om lov? Mm. Det var liksom allting det kom därefter och jag fick inte gå på toa själv. Nej, men han skulle vara där inne och det är inte överdrift. Han skulle vara där inne och när jag frågasatte det så var det att men jag tycker ju om dig så mycket, jag kan inte vara utan dig. Och jag förstår inte hur jag kunde köpa det då. Alltså jag skäms verkligen också eftersom att jag varit med om det många gånger. Och idag skulle jag, nu ser jag det så tydligt liksom. Mm. Men då gjorde jag inte det. Så att där slutade jag lägga upp. Och när jag väl försökte lägga upp så fick inte jag vara mig själv. Jag fick inte svära, jag fick inte vara hypad. Jag fick inte... Alltså om jag sa IRL istället för in real life, då blev det kaos. För det var en ungdomsslang. Och sen en gång så skulle jag göra bara en liten snabb story och förklara varför jag var borta. Och så skrev jag det och så bara, okej, men det bästa fråga om lov denna gången. För det var ju det jag var tvungen att göra och skicka. Även när vi gjorde slut så fick jag skicka det i 2 månader. Och hans tagg skulle vara kvar i min Insta-bio. Allting skulle vara kvar för det skulle se ut som att vi var tillsammans. Men han kunde inte umgås med mig privat liksom. Jag ser verkligen fram emot att dö. Och det är det som är jobbigt att leva med också. Att sitta och längta till att dö. Du sitter och umgås med dina vänner eller din pojkvän. Ni har det jättemysigt men du vet någonstans att snart dör jag. Och jag vill ju dö, liksom. Jag vill inte leva. Jag vill inte vara här, liksom. Och jag tror att jag kommer känna så oavsett om vad som än som skulle hända mig. Men jag har mitt hus nu och man tror att det skulle bli bättre. Skulle jag få 1 miljon, ingenting skulle bli bättre. Jag kan ha vad som helst i mitt liv, jag kommer inte må bra. För jag tror verkligen att jag är ett hopplöst fall. Jag gick ju in i förhållande för att ge mig själv mer smärta. Eller inte egentligen att jag gick in i det, men varför jag stannade kvar trots att jag visste att det var fel. Det var för att skada mig själv. Och för att nästan trigga igång mig själv till ett självmord liksom. Och innan min bror dog så var jag också med en annan psykopat. Men det gick liksom inte ett år utan det var kanske 7 månader. För att sen kom min bror och stoppade liksom. Och så har han gjort hela tiden med tidigare killar liksom. Men nu var inte han här för att skydda mig liksom. Så då kan jag lika gärna... Alltså allt kan bara gå åt helvete ändå liksom. Jag är skitsur för att han dog och inte jag. Jag minns också att jag skrev till samarbetspartners för att jag fick inte göra en haul när jag visade ett linne eller en t-shirt. Mm. Så var jag tvungen att förklara bara så jag ber jättemycket med som jag kan inte visa det här. Jag kommer få så mycket skit. Och en gång hade jag då bestämt att jag skulle göra en haul när jag inte var tillsammans med honom då. Men det, då fick jag skriva och bara kan inte... För det var något halsband då som också skulle vara med. Bara kan ni inte skicka ett till där det står hans förnamn då? För att då kanske han inte blir lika sur. Jag kan hitta det möjligt alltså. Då kanske han inte blir lika sur att jag lägger upp det. Alltså det är liksom sånt hela tiden. Och jag fick inte svara på samarbetsförfrågningar om det var en kille som mejlade. Men han kunde ju göra exakt vad han ville. Och alltså jag kan prata om den snubben 100 år alltså. För att han är så sjuk. Men jag förlorade allting i och med att jag var tvungen att tänka på vad jag skulle säga hela tiden. Jag pratade bara med honom vilket gjorde att jag var tvungen att tycka som honom. Jag var tvungen att ljuga om småsaker, typ vad jag har ätit eller om jag var med mamma eller om jag var själv. Alltså, och när jag går och lägger mig liksom. Så att jag ibland sitter i min benmärg att ljuga om småsaker som jag inte behöver ljuga om. Alltså typ jag kan säga till dig nu liksom att jag... Ja men bara ett exempel att jag har ätit och så har jag inte det liksom bara för att du vet man måste dölja något. Alltså, vänner, liksom det blev så och det var därför jag var borta just där efter alltså att jag var borta så länge för jag kunde titta tillbaka till mig själv. För att vakna varje morgon och hitta 10 000 screenshots på dig själv som man har skickat och gått igenom på natten. Alltså det var bara liksom, allting jag gjorde var fel och jag insåg ju hur dålig jag var och att, alltså han gjorde ju narr av folk som tyckte om mig. Han bara, så kan folk börja gråta när de träffar dig. Varför kommer de fram till dig? Du kan inte krama dina fans när de kommer fram till dig. Och jag fick inte skriva om någon av mina kompisar skrev något stöttande.
på min Instagram och sa, fick absolut inte skriva att jag älskar dem. För absolut inte säga att jag älskar mina kompisar, för att jag skulle bara älska honom. Jag var ju, det var också därför jag var tvungen att flytta, för jag var så jävla paranoid. Jag var ju säker på att han hade satt in övervakningskameror. Jag var säker på att han gick där utanför. Alltså, jag var så jävla paranoid. Jag vaknade med mardrömmar och liksom att han var inne i huset. Och det gjorde jag ända tills att jag flyttade ut därifrån. Den här killen ville ha dina följare. Ja. Jos nummer två. Ja, jag la upp en story när jag hade lagt upp en jävla fucking video med honom som skittråkig och så jävla osäker var. La upp en story och bara, ny video med min pojkvän. Och så länkade jag den. Kul. Jag bara, pojkvän. Jag bara, men du vill ju att jag säger pojkvän. Jag heter faktiskt... Och, oj. Nej, men alltså så här, jag tycker att det bara var din pojkvän. Och då har jag ändå pratat om att då ska vi gå ut med att vi är tillsammans, så kommer du för andra bara vara Thomas pojkvän liksom. Men där la jag upp en story då, och då flippar han och bara, varför taggar du inte mig? Alltså pojkvän kan ju vara vem som helst. Så jag bara, men det var bara en story liksom. Han bara, men jag ville dela tillbaka. Jag bara, men förlåt dem, men du kan väl göra en egen story då. Så bara, nej, det skulle inte göra. Och till slut började han bråka med mig. Alltså vi bråkar till och med ute, men så jag bara lämnar bilen till honom också. För det är så många gånger jag lämnar bilen till killarna. Bara, ta fucking ta den, du vill ju ändå ha allt i mitt liv. Mm. Liksom. Och sen blev det att jag la upp den igen. Men då hade jag ju glömt. Vad heter det? Det var ju också några minuter efter. Så jag bara, du fattar inte att folk kommer märka detta, eller? Mm. Och då hade jag ju glömt länken. Så jag glömde ju massa sånt som var det viktigaste med sakerna. Det är så jävla mycket med den jävla killen. Som sagt, jag kunde inte prata efter att det tog slut. Jag alltså kunde inte snacka med ord. Det är därför jag inte kunde göra videos heller. För jag kunde inte prata. Han gjorde så att allting... Jag var helt död. Ja, men du var ju väldigt anpassad efter honom, även om ni inte var tillsammans. För du visste ju, ja, men du visste ju på något sätt att han hade koll på dig fortfarande. Då var det som att du dämpade dig i dina videos för honom fortfarande. Alltså det var ju så ett väldigt bra tag. Det var tag. Också för att han hade verkligen manipulerat mig till att tro att min personlighet var så fel för det här samhället. Att jag var, han sa ju att jag var monster. Jag är ond. Jag kränkte honom. Jag kränkte honom och gjorde narr av honom framför alla när jag sa att jag hade köpt min lägenhet själv och att vi inte bodde tillsammans. Jag tror folk tar livet av sig för att de inte ser någon annan utväg såklart. Och för att det är som en panik i sig själv, man kan inte styra av det. Och sen så tror man så starkt att det är det bästa valet för alla. Inte bara för dig själv, utan för alla. Så egentligen är du inte egoistisk, för egentligen så tänker du på andra. Även om det är för andra egoistiskt att lämna, så personen har mått så dåligt över att den känner att den förstör. Att den liksom inte... Att det blir bättre utan den liksom. Då har den ju egentligen tänkt på att göra saker bättre för dem i sin närhet. Och en människa kan inte hjälpa att de mår så. Alltså det är bara så jävla sorgligt att det inte finns hjälp att få. Det tar för lång tid att få hjälp. Men om du söker hjälp när du är som mest självmordsbenägen, så får du vänta 3 månader till en tid på psykiatrin och sen kommer du dit. Sen händer ingenting. Du får prata med en sjuksköterska. Sen får du vänta i typ 2 år på en psykologtid. Alltså jag menar, du hinner ju dö. Jag menar, jag skulle ha ringt för flera år sedan och bara, så jag tror att om 3 år kanske jag blir så jävla självmordsbenägen. Ska ni sätta mig i kö? Det är typ så man måste göra, för att om jag kommer då som jag gjorde nu sist när det blev liksom illa, då får jag ingen hjälp. Jag får ju bara vänta. Och då gick jag liksom och räknade ner timmarna tills jag skulle få hjälp. Men det blir ju ingen hjälp. Jag ser alltid det som ett misslyckande när jag inte lyckas ta mitt liv. Jag tänker så här, du kan inte leva. Du är så jävla sämst att du inte ens kan ta ditt eget liv. Förstår du hur dålig du är då? Om du inte kan leva, du kan inte göra det. Och du kan fan inte ens ta ditt eget liv. Alltså då känner jag liksom att jag är dum i huvudet bara. Kan inte göra ett fucking skit. Kan inte ens göra det. Trots att det är det enda jag vill. Det är min största dröm i livet. Förutom att
Jag önskar ju såklart att mina anhöriga skulle komma tillbaka. Men jag tror fan inte jag hade velat leva ändå. Alltså det är så svårt. Jag tror helt ärligt talat att varenda cell i min kropp är inställd på att dö. Och det har alltid varit min plan i typ 10 år. Det är jättesvårt att ändra. Det är inte bara de här dödsfallen i familjen som har gjort att jag vill dö. Utan det är liksom, det är annat också. Och det är bara att leva som jag gör. Jag har väldigt mycket diagnoser också. Och jag har fått växa upp själv. Jag har inte haft några föräldrar som har sett mig. Eller funnits där vid min sida. Jag har varit helt själv tills dess att jag började med YouTube och fick följare. Och folk tycker säkert att jag är dum i huvudet nu för att jag bara, jag längtar. Och det är även nu när jag har pratat om det. Du tror inte att det blir svart så att säga? Jag skiter i vad det blir efter döden. Jag längtar. Det är även nu när jag pratar med er. Det är många gånger idag som jag nästan har fått tårar i ögonen när jag tänker på döden. Och att jag ska dö. Det är lite efter idag att jag blir taggad på att gå in på min begravningsplanering i anteckningar. Och jag vet inte varför det är så. Och det är liksom, det är kanske jättedumt för andra och sådär. Men låter kanske jättedumt för andra. Men för mig är det en lika självklarhet som det är för folk att leva och dö när man är gammal. Som självklarhet är det för mig att dö nu. Det är exakt samma självklarhet även om man inte kan förstå det. Jag kan inte kontrollera mig själv. Och eftersom att jag hatar mig själv så blir det att jag misshandlar mig själv. Jag har misshandlat mig själv helt blodig i ansiktet. Och har gjort att jag får blåmärken på ögonen och hela kroppen. Jag har liksom boxat mig själv som aldrig förr. Och det började jag väl mest med efter mitt ex. För att jag fick inte visa någon känsla. Jag fick inte vara arg, jag fick inte vara ledsen eller någonting. Han gjorde sån psykos i min hjärna. För att han lyssnade inte när jag pratade. Jag var osynlig. Jag var osynlig hela jävla tiden. Och där började jag slå mig själv. För att jag vet inte vad jag ska göra. Alltså jag vill ju dö. Och då blir jag arg för att jag inte kan dö. Om jag kanske är hemma så har jag liksom inte ett rep eller vad jag nu har planerat. Om jag inte har det hemma då blir jag så jävla sur. Så slår jag sönder mig själv. Och det är liksom, det är ingenting som jag någonsin har sagt till någon. Det är ju bara vissa som vet det. Det är väl typ du och Sebbe som vet det liksom. Det är för att det är ingen som pratar om det. Så att när jag säger detta nu så är det som att, men hon är dum i huvudet. Vem fan slår sig själv? Och jag fattar det. För att det är exakt som jag får ångest över också när det händer. För jag ser mig själv från ett annat perspektiv. Jag har blivit galen. Jag har blivit galen för att det är något i mitt psyke som bara, jag vet inte vad det är liksom. Och sen blir det också så här, får jag inte tillräckligt med blåmärken, då måste jag slå på de blåmärken jag redan har. Och bara fortsätta tills det fucking börjar blöda. Och sen blir jag sur för att det inte börjar blöda. Och så blir jag som en fucking, var inte så jävla odödlig. Du kan fortfarande inte skada dig själv. Varför vill världen att du ska leva liksom? Jag kan få den där impulsen och slå mig själv. Och sen kan jag liksom, ja, liksom ha lite panikandning efter det. Och sen så kan jag bara, nästa omgång. För att jag måste liksom, jag blev inte slagen tillräckligt. Är det lättare tycker du just nu? Det vet du i och för sig inte än. Men är det lättare tror du att leva för någon annans skull? Än att dö för någon annans skull? Gud vad konstig fråga. Förstår du? För att när du säger att du vill dö så är det för att du tänker att alla andra skulle må så mycket bättre. Mm. Men du tänker aldrig att hur bra alla skulle må om du inte dog? Nej, det finns inte på kartan. Att andra skulle, du tror Bente skulle vara bättre om du dog? Helt ärligt nu. Helt ärligt. Jag menar inget illa nu, men ja, jag tror det. Jag tror bara inte hon fattar det än. Jag tror inte hon fattar vilken jävla börda jag är i hennes liv. Jag tror att hon hade varit lite ledsen först. För att förlora en kompis som var lika dum i huvudet som henne. Men jag tror liksom inte, jag tror hon hade kommit över det och insett själv att hon mår bättre. Och jag tynger faktiskt bara ner henne. För att hon har ju blivit som min familj när min familj inte har varit där. Så verkligen inget illa menat. Men jag tror det. Och det är liksom, jag verkligen menar inget illa mot dig Bente. Det är liksom,
det handlar om alla. Det är liksom, jag tycker synd om er att ni inte ser att... Att ni inte ser att jag förstör era fucking liv. Jag tror att min pappa tänkte samma sak som jag tänker nu. Och det är också därför jag inte är arg på honom längre. Och det är också därför jag vet att det kommer hända mig. Men tänker du inte att han hade fel? Jag vet ju att min pappa hade fel, men jag har inte fel, jag vet. Min pappa är en annan sak, han hade ett syfte och det var att en pappa liksom, jag har inget syfte. Tror du, om han kom tillbaka, tror du han skulle säga samma sak till dig? Att du inte har något syfte, eller vad tror du han skulle säga, om du är helt ärlig nu? Vad tror du han skulle säga till dig om han hörde dig nu? Jag tror att han hade blivit arg och ledsen att jag känner så. Och vad tror du din bror skulle säga då? Om han hörde det nu? Samma sak. Alltså, båda de två hade dödat allt som hade sårat mig på minsta lilla sätt. Det kvittar vad det är. De hade slaktat allt. Alltså jag menar verkligen inget illa, Bente. Det var verkligen inte, alltså... Det var verkligen inte så här mot dig, utan det blev också så här bara... Nej, men jag är inte ledsen över att det var mot mig. Alltså, jag bara... Jag tycker det är så sorgligt att du ska behöva känna så. Att du ska behöva må så. Jag önskar bara att jag kunde förklara hur mycket det betyder för mig. Jag vill inte berätta för folk att jag mår så här. Man kommer bara tro att jag säger det för uppmärksamhet. Man kommer bara tro att jag är sjuk i huvudet. Av allting jag sagt här idag så kommer folk bara tro att jag är helt sjuk i huvudet. Jag kommer så mycket hat. Du har ändå upplevt två sidor av det här myntet. Och det är att ett, du vill ta livet av dig. Två, du har haft någon i din närhet som har tagit livet av sig. Det är svårt när jag har varit den som har sett någon jag älskar ta livet av sig och välja att lämna. Men samtidigt så är jag där och för mig så kan inte jag se att de i min närhet skulle bli lika påverkade som jag blev av att min pappa dog. Och det blev, jag tror bara att jag är fast i det här med att må dåligt och att jag levt så här så länge att jag inte kan tänka. Jag har jättebra grejer att säga när andra mår dåligt och jag vet exakt vad jag ska säga och finnas där, men det gäller aldrig mig, det som jag säger. Det gäller inte mig. Och jag tror att jag är utvald för att dö snart och jag känner att jag har gjort allt i mitt liv. Jag känner verkligen det och jag, förlåt, men jag har alltid vetat att det kommer sluta med att jag bor i ett hus mitt i ingenstans med mina katter typ. Alltså att jag är ensam med katter och det är det jag är nu. Jag kommer dö liksom. Jag vill inte att någon ska komma ihåg mig, för det är inget som man behöver gå och tänka på. Då blir man bara dåligt, men det man ska minnas om är när jag dör då, så det är väl att jag faktiskt försökt allt jag kunde. Och jag har försökt i alla dessa åren. Och jag tycker inte det är schysst att tvinga mig att leva i detta, helt ärligt talat. Jag tycker inte det är schysst ibland av folk i min närhet att jag måste vara kvar för deras skull när de ser att jag lider. De fattar inte själva att det blir bättre. Det finns en gräns så mycket
de människor orkar tag. Ja. Jag vet. Om du får säga någonting sista. Det sista du säger i ditt avsnitt. Vad skulle det vilja vara? Ses på andra sidan. Nej. Men det är där nu. Jag tror jag kommer dö. Jag vet inte om jag lever när detta läggs upp. Jag vet ju inte. Jag har inte valt om jag säger jag vet inte. Jag kan inte göra något. Förlåt att jag bär som en jävla idiot, men jag kan inte göra något åt saker jag har försökt. Det är inte meningen att jag ska finnas. Jag vill inte vara här och berätta för alla hur dåligt jag mår och lider och bla bla. Det är liksom... Låt mig bara dö. Jag vill börja med att säga tack så jättemycket till alla som har valt att delta i den här dokumentären. Bente, Rask, Klo och Tove Helgesson. Och till alla er närstående som också har valt att delta i den här dokumentären. Jag vill också säga att är det så att någon som ser det här mår väldigt dåligt och lider av psykisk ohälsa, så vill jag bara säga att det är viktigt att ni pratar med någon. Det är viktigt att ni öppnar upp er och berättar hur det ligger till. Och jag kommer även lägga alla nummer som behövs i beskrivningen. Så är det så att du lider av psykisk ohälsa, ta hjälp. Mitt syfte med den här dokumentären från början var egentligen att få folk att förstå hur det är att lida av psykisk ohälsa. Jag har förstått under tidens gång och den här resan och efter att jag har fått träffa alla dessa härliga människor och höra deras historier, så har jag förstått att det går inte att få folk som aldrig upplevt psykisk ohälsa att förstå hur det egentligen är. Så därför har syftet med den här dokumentären förändrats under tidens gång. Så det handlar inte längre om att få folk att förstå hur det är att leva med psykisk ohälsa eller att leva med någon som är närstående och har psykisk ohälsa, utan den här dokumentären från och med nu handlar enbart om att folk ska börja ta det på allvar.